ito yung room namin. Pasok tayo. Ito may maliit na paghangiran ng mga damit. Cabinet. Tapos may maliit na upuan. May table dyan. Tapos ayan. 3 single bed. Kasi 3 kami. Ay, 2 bata. Tapos may isang maliit din na upuan with side table. At ayan yung TV. At yung room na to ang toilet. Ayan siya. As ayan yung paliguan. Tapos maliit na salamin. Ayan, makikita nyo sa background ko. Mayroong kumakanta. Kasi yung hotel na to is maraming pumupunta dito kasi meron silang live band. Everyday yata ngayong summer. Basta kita nyo yung background ko, ayun. Makikita nyo yung tubig sa likod. Tapos sa labas, may palaruan ng mga bata. Hindi ko alam kung nakakita nyo siya. Ayan. Malapit lang. Ayun. May tubig din pala doon. O, kaya mag-i-enjoy mamaya yung 2 bata. Ayan. Mga ilang araw kami dito. Mga 3 araw. Yeah. Ayan. Thank you for watching. Paikot ko lang na konti. O, ayan. Ayan yung mga room. Tapos, ayan, may mga drums. Tapos, ayun pa yung ay, wala pala siya. Merong maliit na upuan dito na pwedeng umupo at magkape. Tanaw mo yung view sa likod. Ang ganda ng view, ayan. Sa playground. Tingnan nyo, may malaking electric guitar, blue and red. Ito yung papasok sa playground ng mga bata. Kaya siya may ganyan kasi ano yata dito, may yun nga, sabi ko kanina, may nag-live band. Tapos may halaman. Ano kaya to? Itong halaman na to. Hindi ko alam kung anong halaman to. Tapos ayan, nakalagay Rockstar. Hindi ko maintindihan kasi ano siya, Swedish. Tapos ayan yung playground. At ayan, yung 2 bata nandun na natatakbo na sila. Tapos yung view, ayan yung tubig doon. Dito kami sa taas, nakikinig ng music. Ayan si darling ko. Minom ng kape. Isa ko minom ako ng tsaa. Ayan yung background. Ayan yung banda na kumakanta. Narinig niya yung music. Ayan. Free live band. Ayan. Tapos yung view namin sa likod. Ayan.
Jag tycker om fågelsången och jag tycker om musiken från mina silverpopplar. Men mest av allt tycker jag om att höra min son skratta i Rosengård. Jag är så glad att jag har träffat Julium. Och jag att jag har träffat dig. Miramis! Det är Mios häst här i landet i fjärran. Mios vackra Miramis med gyllen man och gyllen... Kan de vara... Där? I kappsäcken uppe på skåpet? Där ska de inte stanna länge till. Tack lilla vän. Och jag hoppas inte du har något emot att vi tar dem då. Visst inte. Så ska det låta. Klok flicka det där. Och då har inte ni något emot att jag tar tillbaka den, va? Hopp, en, två, hopp, en, två, hopp, en, två, tre, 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 hopp, en, två, hopp, en, två, tre, hopp. Oj, hej då Pippi, vi kommer tillbaka så fort vi är färdigt. Jaha. Nu är det lika bra att jag räknar mina guldpengar. Hej då, herr Livslov. Kom allesammans! Hej, det är Handel. Here He comes first. He comes first. we come first. Hej. Vad är det show? Du ska ta mal in och showa. Okej, och vad är det så? Fisen. Okej, gå.
komma in och hälsa på hos oss? Ja, det ska ni få alldeles strax också. Men vi måste städa undan lite först, så här kan det inte se ut om vi ska få gäster. Men ni får gärna komma fram mot det röda staketet här. Och så säger vi till när ni får komma in. Tack så mycket. Amalia! Vad fint! Ja. Kul då. Så det är utan klipp är det sån. Nej, men det kan de komme ud af, det er garanteret. Ja, ja, ja.